Varmt välkomna till årets upptaktsträff för OBOS Damallsvenskan 2023. Jag, Isak Dahlin, ska med hjälp av min eminenta panel här i studion ge er det bästa och det mesta inför årets säsong. Peter kommer att vara ut en hel del i damallsvenskan. Det är målvaktsfrågan som ska redas ut, det är innermittfältsfrågan. Ja, den långsiktiga målsättningen är att vi vill vara med och tampa som Champions League inom 5 år. Jag håller ju inte riktigt med om den bilden du började med, Isak. Beta på bänken som inte hatar utmaningar, hon gillar ju det här taktiska spelet. Nu är vi 2 år yngre än vad vi var förra året, så i år kommer vi också vara överlägset yngst. Tove är väl äldst i laget, tror jag. Frågan om det. Det är väl Hammarby då, att man faktiskt kan, skulle kunna vara med och utmana om SM-guldet redan i år. Skulle du sticka ut hakan? Nej, eller vad? Jag vill inte göra det.